morgon mina vänner. Jag hoppas att allt är superbra med er. Med mig är det bara bra. Klockan är 8:30 på morgonen. Det är lördag. Nu är vi ute på vår morgonpromenad. Alltså jag är så trött. Jag är så trött. Johan har varit på spelning i natt, eller igår kväll. Så han kommer inte hem för senare idag. Vilket betyder att jag har varit själv hela kvällen. Men djuren har varit så mammiga. Och nu på morgonen har han bara varit jobbiga på den svenska. Herregud. Ni ska bara veta. Saker och ting överallt. Det är ju där. Och så sa Milo om vi att gå ut. Och ja. Det är bara att gå upp. Bara att gå upp. Och det här med att man har hela sängen för sig själv. När mannen är borta. Stämmer inte ett öre kan jag säga. Jag har legat trängre än vad jag gör när Johan är hemma. Djuren har verkligen brett ut sig. Oh. Så varmt välkomna till en ny blogg. Everyone knows that Christmas should be white. Then Crosby got that right. Oh, but I'm in Copacabana, tanning up for Santa. But I'm getting on a plane, a boat or a train. I'm setting a new course, bearing straight to north. Santa, hold on. Santa, hold on. Åh herregud, alltså jag känner mig verkligen som världens tröttaste människa just nu. Det blev inte så många timmar innan. Johan är bortrest, han har varit på gig igår. Så han kom under dagen. Och jag passade på att ha sån här riktigt me, myself and I kväll igår. Så jag la ögonmask och jag la ansiktsmask. Tog ett härligt bad, unnade mig lite snacks, unnade mig lite julmust. Och bara liksom hade det chill hemma med djuren. Så det blev att klockan var väl typ 1:30 eller någonting när jag gick och la mig. Så somnade vi vid 2. Sen ville djuren få upp sin matt. Redan vid 7:30 började de norsatta, om jag inte minns helt fel. Så jag sitter här med min första kaffe. Jag har en känsla av att det kommer bli några sådana här idag. Och ska planera min dag. Jag har inte börjat eller ens gjort någonting på videon som ska upp ikväll. Och det känns lite sådär. Så jag måste verkligen spela in den idag. Det värsta är att det känns som att det kommer ta en stund att spela in den. Jag har precis satt på mig lite make, så nu ser jag lite fräschare ut, i alla fall lite piggare ut, även om jag inte känner mig särskilt pigg. Så nu är det dags att starta den här dagen på riktigt. Klockan har hunnit bli 11:45, så jag har verkligen slöat igång den här dagen. Men jag innan, alltså vad är det med ljuset idag? I'm looking like a zombie. Nej, gud vad läskigt, usch. Det jag skulle säga i alla fall var att jag vill inte se ut så här när jag spelar in en video. Jag vill absolut inte ha håret så här. Det här är ju bara för att jag har sminkat mig. Så jag vill ha något juligt. Juligt. Jag har inte särskilt mycket juligt. Jag är klar. Jag tror det i alla fall. Jag ska bara sätta på mig en tomteluva här sen. Det är ju faktiskt bara toppen av mig som syns ändå. Så håret är lite rufsigt, men det gör inte så mycket. För jag ska ha en tomteluva på som sagt. Jag har på mig mina mjukisbyxor fortfarande. Vem ser mina mjukisbyxor? Och vem bryr sig om jag går runt i mjukisbyxor i mitt egna hem? Och som sagt, jag letar efter någonting juligt att ha. Jag har inte särskilt mycket rött alltså. Jag har en julklänning och den vill jag inte baka i. Så det får bli en stickad vit tröja. Och den här är faktiskt från Wish. Av alla ställen. Den är mysig, den är riktigt, ja ni vet ordet, cozy. Ja, det får bli den och sen en choker som jag inte använt på evigheter. Dock så är det ju lite väl ringat kanske. Tänk om det blir så att jag visar typ allt. Tänk om jag skulle visa hela paketet. Svalorna bara trillar ut. Åh herregud, hur kan detta bli? Jag kanske måste tänka om. Jag ska ha linne eller någonting under. Bara ta lite svart linne. Ja hörni, jag vet inte hur mycket snyggare det här blev. Men jag har minskat risken att få tuttarna mitt i allt pepparkaks bak. Vi får väl se det så. Men jag är klar nu hörni. Det är dags att spela in dagens video. Fast innan jag gör någonting annat så kommer jag på det att Johan kommer ju hem nu i eftermiddag. Och ikväll ska vi ha vårt egna lilla, ja, julmys eller vad man vill kalla det. Så vi ska faktiskt göra ordning vår julskinka. Som inte är en julskinka utan är en vegetarisk julskinka. Den ligger ju i frysen nu så jag tänker att den kanske måste tina eller någonting innan man gör i ordning den. Så vi ska se vad det står. Huh?
här är den. Min egna julskinka. Från Astrid och aporna. Jag älskar att det står julskinka. Fast utan rumpa. Alltså hur charmigt. Så charmigt. Men jag undrar om den här måste vara tinad eller vad ser det? Serveras kall eller varm i tunna skivor. Ja, men då får den här tina helt enkelt. Första steget för att få julskinka ikväll är done. Gjort helt enkelt. Men jag tycker att det är kul och det är väl därför jag fortsätter. Med skillnad på att mamma faktiskt är duktig. Hennes saker blir fina. Mina blir inte särskilt fina. Jag blev precis klar med videon. Klockan är ungefär 14:45. Så egentligen ska den upp om 3 timmar. Jag hoppas att jag hinner för jag har ju en liten hund som behöver gå ut. Så vi har precis tagit oss ut nu i det härliga vädret. Och för en gångs skull kunde jag ta med er för att det har inte blivit mörkt än. Jag sa på nyheterna i morse att nu blir det ljusare. Kanske det första tecknet. Nej, men videon gick bra. Det gick jättebra att spela in den i alla fall. Resultatet vart väl inte det finaste kanske. Jag är väl inte jättenöjd med det resultatet. Jag ska vara jätteärlig med er. Men det blev någonting i alla fall. Och bara det är ju positivt. Jag och Milan kom precis in ifrån vår promenad. Och klockan har faktiskt hunnit bli redan 3:20. Vi gick lite längre än vad jag hade tänkt från början. Men så går det ibland. Och videon vill jag ju väldigt gärna ha upp nu till 6:00. Så jag behöver sätta igång. Wish me good luck. Jag klarade nästan. Klockan här 6:10. Men videon ligger nu uppe. 10 minuter sen. Jag har suttit här som en, jag vet inte vad. Fokus. Gör. Och ja, helt okej. Johan har precis kommit hem i alla fall. Och han bara, nej, sitter hon med den där kameran nu igen? Hon är otrogen med den där kameran hela tiden. Ja, älskling, jag vet. Du, får jag fråga dig, vad tyckte du om mitt dass? Eller vårt dass? Det var skit. Fint. Skit. Nej. Säger man verkligen så? Det var ett toaskämt, okej? Okay? Okej, då. Jag gissar på att det är en tumme upp då. Sån, sned tumme. Tum. Helt okej. Helt okej. Toppbetyg från min man. Nej, nu ska jag ta laga lite mat. För jag har inte ätit någonting sedan frukost. Och sen ska jag pussa lite på Johan. Och sen ska jag slå in julklappar. Och göra julskinka. Få in den där riktiga julstämningen. Och inte världens största chock kanske. Att jag ska äta vårrullar med nudlar. Nu till middag idag. Jag kände egentligen inte för någonting. Men jag är hungrig och detta är gott. Klockan är nu. Ja, 6:15. Och jag tänker att innan jag sätter igång med allt julstök eller vad man säger så tänker jag faktiskt mysa ner mig. Maten är i magen så jag är mätt och belåten nu om man säger så. Dock så har jag fått någon sån här riktigt frysgrej. Och jag släpper ut Milo. Ja, du vet, det var ju så länge. Johan var så trött nu när han kom hem. Han har ju inte sovit någonting i natt. Det är ju inte så när han giggar så giggar inte han på normala tider eller vad man säger. Jag tror han var på scen 2 i natt eller någonting. Och det är ju lite andra tider än vad någon annan är uppe, eller vad man säger. Nu är det dags att göra min julskinka. Eller alltså, det är ju en julskinka, men det är ju ingen skinka. Den här ska vi testa nu. Och jag är så spänd på den här. För vad jag har hört så ska den här typ smaka som vanlig julskinka. När den är generad och klar. Det här kanske inte riktigt vad jag föreställer mig. Den kanske smakar hur gott som helst. Nu ska vi se vad vi ska göra för någonting. En tinad julskinka. Den är tinad. Vi ska ha skånsk senap. Bla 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 bla. Ställ ugnen på 200 grader. Ja. Yeah. Let's do this. Tantan. Okej, mina vänner. Det här är alltså min julskinka. Innan vänering eller någonting. Det ser typ ut som en stor korv. Alltså detta ska bli så spännande. Jag har knäckebröd. Jag har smör. Jag har snart julskinka. Alltså julkänslan, den kommer trillande på mig. Åh, så spännande. Först så står det ju bre sena runt hela skinkan. Och det är precis det jag tycker jag nu. Tänk om den här skinkan bara smakar senap. Då kommer jag få skänka bort den här någon. Så här ser min julskinka ut nu när den är klar. Och det ser faktiskt mer ut som en julskinka nu med garneringen på. Det här med smör på toppen har jag aldrig varit med om. Men det kanske alltid är så. Det kanske var jag som har missat den lilla detaljen. Nu så ska den här in i ugnen på 200 grader. Och sen får vi läsa receptet. För längre än så har jag inte kommit.
Ibland önskar jag att ni kunde dofta det jag doftar. Det luktar så himla gott. Och nu är det dags att ösa. Och den ser så fin ut. Det är bra jobbat, Umba. Tack för att du hjälper mig. Du är en sann hjälte. Klockan har redan hunnit bli 8:20. Jag har städat och varit ute med Milon. Det är klart nu. Och kolla här. Alltså det luktar helt fantastiskt. Och den ser så himla fin ut. Så nu innan jag sätter igång med slår in julklappar så tänkte jag att jag måste ta en smakbit på den här. Så jag ska göra det faktiskt. Men så här ser den ut. Den värsta halen här på min julskinka. Nu ska vi se. Oj. Alltså det är så gott. Det är så gott. Jag kan inte ens prata. Det påminner lite om Astirapernas korv. Men det är ändå liksom den här julskinkesmaken, om jag minns rätt, lever ändå kvar där bak. Tumme upp. Det sista som står på min to-do-list idag, eller vad man ska säga, det är att slå in alla julklappar. De står här bakom mig och jag tänker att jag får ställa dem framför er eller någonting. För att det finns en risk att de som ska få dessa julklappar tittar på den här vloggen. Den är liten, men den finns, så varför riskera någonting? Sådär mina vänner, då var jag klar. Och det blev faktiskt en liten lag. Där kommer jag att sätta punkt för den här vloggen. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt att följa med mig idag. Nu tänker jag tacka för mig. Gå och lägga mig. När jag gör det så är det så här att den här vloggen sänds faktiskt den 23 december. Och som ni kanske redan vet, om ni har följt med den här julkalendern, så är det min fina mammas födelsedag idag. Stort stort grattis till dig älskande mamma på din födelsedag. Så lägg ett grattis i kommentarerna, då kommer hon att bli superglad. Tusen tack för att ni kollade idag. Glöm inte att trycka på tummen upp och prenumerera på min kanal, för då blir jag superglad. Puss puss mina vänner, I love you all.